Då är vi 30 sekunder bort från den mest tydliga ljudmässiga ökningen som jag tror Kanal Plus någonsin har bjudit på. Därför att på 10 minuter så ska den här tysta protesten vara slut. Och då ska det erkännas att tifoaktiviteter och annat också på läktarplats. Så jag vet inte riktigt hur vi ska splitta bilden för er, så vi får vara med lite grann om att uppleva. Nu ställer sig kortsidorna upp i alla fall. Allt som efter successivt. Och förbereder sig för att gå igång med den här matchen. Ljudmässigt inramat också. Då vill vi väl säga så här då. Välkomna till Råsunda och Tvillingderby fotboll. Arena. Från absolut tyst till maximal ljudvolym. Ja, det är den här inramningen, den här stämningen man vill ha verkligen. Ja, det var derby då. Nu är det igång. 0-0 i Stockholms derbyt. Och vi har haft en ganska så småtrevlig inledning ska vi säga. Men nu kommer säkert närkampsspelet smygande också. När de 26 000 åskådarna, det ska vara runt 26 500 har fått en uppgift om, tar sig in i anläggningen. Ja, men röstmässigt menar jag då. Med den tysta inledningen så blir det lite grann känslan av en träningsmatch. Något i den stilen. Och nu går vi från träningsmatch till riktig derbymatch. På Stadshagen. En sån där februari träningsmatch på Stadshagen. Med snövallarna runt omkring. Ja, det var åt det hållet faktiskt. Och klura på en och hur länge man låter Admir Katovic vara på planen. Jag kan tänka mig att man ger honom en kvart till eller något i den stilen innan man sedan kanske eventuellt funderar på andra saker, men nu finns det en annan att prata om. Det gick rykten om att det skulle vara en gemensam aktion från AIK och Djurgårdssupporten om att tända bengaliska eldar. Bengalinferno kallar man det för, och det brinner som ni ser bengaler på AIKs sida, den norra, och nu tänds också parallellt med flera bengaler också på den södra sidan, och det gick 7 sekunder av halvleken innan det avbröt, så nu kom ett knallskott också. Och då får vi se hur det här kommer att avlöpa. Det är alltså en gemensam aktion, går rykten om från AIK och Djurgårdsanhängare, att tända bengaler. Och därefter så har det också smält, som jag har hört, 2 knallskott. Den där bilden är från den norra sidan. Ska vi av ordningsskäl också visa bilden från den södra sidan? Där har ni den. Och att det brinner alltså bengaler då på båda sidorna. Och då avbryts matchen och aktörerna lämnar. Nu kom tredje knallskottet. Och det vet vi ju alla vad det innebär. När knallskott smäller så ska matchen avbrytas. Det har vi ju noterat sedan tidigare. Och frågan är om vi kommer hamna i den situationen även idag. Jonas? Det var som på nästan en given signal som det tändes på båda sidorna, bengaler, både Djurgårdsklacken och AIK-klacken. Det var också så att samtliga i säkerhetspersonalen här nere hade hört ryktena och var beredda på att det här skulle inträffa. Så det var helt odramatiskt egentligen. Jonas Eriksson bara tittade åt båda hållen och konstaterade att där är de där bengalerna som vi väntat på, så blåste han av och alla promenerade ut lugnt och stilla. Så att det är förmodligen bara ett uppehåll i väntan på att röken skingrar sig. Och jag kan meddela, det är massor av rök som behöver skingras. Jösses, vilken dimma! Ja, Lützen ligger i lä där bakom dig, Jonas. Och bakom oss här, ni ser själva. Och det är som sagt helt väntat det här. Det ingår i den manifestation som supportrarna har idkat. Tycka vad man vill om det. Det handlade om att vara tyst första 10 och sen vräka på. Och sen elda här då. Jag har fått rapporter också från insläppet att visitationen har varit svag. Och det är ju tråkigt att kunna konstatera det. Vi kan också konstatera apropå anmälningsplikt och annat att de som höll bengaler här, de personerna hade masker på sig. De tog på sig maskerna och sen tände de bengalerna så att de heller inte ska kunna identifieras. Och vi är ju ganska vana vid de här uppehållen i Allsvenskan, Pelle. Det är snarare regel än undantag. Och vi är bara upprepa att måste få bukt med det här. Svensk fotboll ihop med supportrarna måste hitta en lösning. Ja, som det är just nu så är det ju alltså taggarna utifrån båda håll. Det är alltså båda protesterar från sina håll och det är låsta positioner. Och
Och ska man nå någonting någonstans så måste man till kommunikation någonstans. Men då måste det vara en seriös kommunikation från båda håll utan barnsligheter egentligen. Utan där man verkligen sätter sig ner och på något sätt diskuterar fram att det här är det bästa för svensk fotboll. Ni måste göra så, ni måste göra så, ni måste ställa krav på varandra. Och, för det här är bara som sagt en enda lång protest där de har gjort väldigt väl... Ja. Väl vad heter det? Rekryterade. För en gång skulle de helt överens, de båda klackarna i alla fall. Det har inte varit så mycket av den varan genom åren. Och det man nu sjunger här bakom, det handlar om just fotbollförbundet. Så det är ingen tvekan om att det är, för det är helt lugnt i övrigt. Inga bråk och stök på något sätt, utan det är precis som Jonas var inne på, så handlar det bara om att dimman, som faktiskt gör att man hostar till lite, ska skingras. Lasse Jensen. Ja, ni hör själva, det är protesten då delvis då mot Svenska fotbollförbundet som kallas för fotbollsmördare, och det skriks mellan båda klackarna, så det är en gemensam manifestation.